Vad fan är det här, morsan? Det här? Jag var sugen på vispgrädde. Jag var sugen på vispgrädde så jag tog några. Är det vispgrädde i de där? Det var skrattgas. Har du tagit skrattgas? Det är skrattgas, morsan. Skrattgasen. Det är farliga grejer, morsan. Det här får du lägga av med oss. Och sluta missbruka dem. Ja. Kom, jag gjorde mina snaffmovies här inne, morsan. Visst? Snaffmovies gjorde vi här. Jag glömde bort den här. Vet inte var han har tagit vägen. Jag bara ställde henne här. Och sen är hon borta så. Vad fan har han tagit vägen någonstans? Jag vet inte. Jag glömde bort henne. Det är din egen mor ändå liksom. Min egen mor har jag glömt bort. Skäms du över det? Jag skäms lite. Men hon kanske bara har varit frisk och så. Åkt någon annanstans? Åkt till ett varma land? Hon har rest någon annanstans.